Nästa ärende är nummer 7 på vår föredragslista. Och det är ett ärende som heter Policy för ekonomistyrning i Vårgårda kommun. Och vid kommunstyrelsens sammanträde 2016-03-23 beslutades om återremiss av ärendet Policy för ekonomistyrning. Enligt upprättat protokoll ska policyn revideras under avsnitt 6, budgetprocessen, där det ska framgå att verksamhetsplanen ska tas i november månad. Denna förändring är gjord i policy för ekonomistyrning. Alltså påpekas det här då i föredragningen att det är någon ändring i den tidigare policyn då. Den har ju funnits förut då. Men det är några punkter som är ändrade. Och policyn finns då bilagd i handlingarna också. Förslaget ifrån kommunstyrelsen är att kommunfullmäktige godkänner förslaget till policy för ekonomistyrning. Det beslutet tog kommunstyrelsen efter en omröstning med 8 ja-röster för och 5 röster för ett förslag som Tony Wilmer har föreslagit, där det i huvudsak handlar om att i kommunstyrelsen alltså att det gäller tidplanen och tiden för beslut för budget. Men som sagt, kommunstyrelsen har tagit det beslutet om att föreslå och fullmäktige att ta det här policyn så som den föreligger. Kan vi anse att ärendet är föredraget? Så att ja. Och då lämnar jag ordet fritt med anledning av detta ärendet. Bengt Hilmersson, Centerpartiet, Kristofors Mark, Socialdemokraterna. Ja, ordförande, ledamöter och åhörare. Inte slarvigt brukar vi kalla det här för ekonomiska styrprinciper, men det är policy för ekonomistyrning. Vi har jobbat med de här ganska lång tid, framförallt i allmänna utskottet har lagt rätt mycket arbete om det, och det har väl delvis gått bra. Och till slut så är vi i alla fall här med ett förslag nu. Det var två saker som vi framförallt tittade på och diskuterade, och det var dels hur vi hanterar över- och underskott här när vi behandlar årsredovisningen. Och så var det tidpunkt, vilken tidpunkt vi ska lägga budgeten. När det gäller behandlingen av överunderskott så blev vi ganska snabbt överens i allmänna utskottet samtliga om att vi ska ge fullmäktige lite mera makt i sammanhanget, att fullmäktige får friare händer att besluta om överunderskott istället för att vara så pass bundna av de nuvarande principerna som gäller, där man i princip inte får behandla ett underskott överhuvudtaget utan det ska gå vidare. Och där var vi överens då. När det gäller tidpunkt så var det lite svårare att komma överens. Det var ju det vi voterade om sen i kommunstyrelsen. Och till slut så valde då kommunstyrelsen att föreslå fullmäktige att vi ska ha en budgetläggning i juni. Två argument som vi i alliansen tyckte var väldigt starka för detta. Det ena är kanske inte så starkt, och det är att vi synkroniserar med Härjunga. Vi har ju gemensam ekonomiavdelning med Härjunga, och de lägger också budget i juni. Och vi såg lite fördelar i en sån synkronisering då. Men framförallt att vi först lägger en budget och att sen förvaltningen arbetar fram en verksamhetsplan utifrån de resurser som man kan, som man får i budgeten. Och vi ansåg att det ger förvaltningen lite mer tid, lite mer stabilitet, lite enklare att hantera. Och för oss så övervägde de argumenten. Och nu kommer Christer antagligen komma upp och säga något annat. Ja, det är väl inte säkert. Varsågod, Christer Horsmark. Ja, herr ordförande. Det är så att när det gäller den här frågan så har vi då diskuterat den ganska mycket, som Bengt sa, i allmänna utskottet. Och vi tycker att man ska vi föreslår alltså att vi har en budgetprocess där vi tar budgeten i
november. Och att budgetprocessen började i augusti. Varför gör vi det då? Jo, vi gör det utifrån att våra underlag för att ta en budget i juni är som vi tycker bristfälliga. Vi har exempelvis här 8 juni. Då ska vi bara få ge lite färska exempel. 8 juni ska vi ta ett budget- och måldokument. Och vi har inte sett hur målen har gått för 2016. Det får vi se i slutet av juni. Men alliansen har kanske mer information än vad vi har angående de målen. Och för det sa ju Bengt i tidningen att han visste att Gullhögskolan skulle göra dåliga resultat. Men det var Bengt nog den enda i alla fall. Jag har kollat på det med utskott och kommunstyrelsen. Den frågan har aldrig varit uppe. Men det kände tydligen alliansen till i alla fall. Så att det finns många saker här som gör att vi vill ha en senare process. Ja, vi har en del andra saker som gäller våra underskott och sådana här saker. I den här policyn så står det ganska tydligt och klart under punkten, men den har väl under punkten 7. Åtgärder vid budgetavvikelse. Så snart avvikelse befaras eller konstaterat är kommunstyrelsen skyldig att vidta åtgärder inom ramen för sina befogenheter så att budgetramarna kan hållas. Och de har varit hittills att vänta på att förvaltningen kommer med förslag och sen får vi se vad vi gör. Har man inga förslag så är det, då står det också i principerna här att då ska det upp till fullmäktige för att behandlas där. Och det tror vi att med en senare läggning av budget så kan vi åtminstone, en budget är alltid en budget. Vi har inga, vad heter det, siffror och vi har inga belägg så att man alltid träffar rätt. Men vi har en större chans att verksamheten har en större chans att någorlunda träffa rätt. För det är väl vi som sitter här inne som ska bestämma angående budget. Det är inte förvaltningen som ska bestämma. Vi har inte applikerat på den frågan utan det är vi som politiker som ska bestämma angående den frågan. Budget. Ja, det kan betyda i vårt förslag att verksamhetsplanen som ska upp i december som vi föreslår då i fullmäktige. Att den kanske får tas, verksamhetsplanen får tas i januari. För innevarande år, om man nu inte hinner med på förvaltningen. Men jag tror att man är så pass långt gånger och har så pass bra koll på sin verksamhet så jag tror att man klarar att ta fram den till december. Sedan en del till när det gäller den här biten, när det gäller att man tar fram åtgärder och sådana här saker. Ja, vi har ett åtgärdsprogram som ska presenteras nästa gång för det här fullmäktige, då tar vi en budget. Halva det underskottet som vi har hittills i år kan vi jobba in 2016 och resten jobbar vi in 2017. Men hade vi sett de här siffrorna som vi hade nu, den budgeten och annat, hade vi kunnat lagt den kanske lite senare än den vi la i juni. Så tycker jag att det hade varit önskvärt, för då hade vi kunnat träffa mer rätt och vi hade fått ta större ansvar för budgeten. Så att budgetprocess i augusti startar, budget i KS i
oktober budget, i fullmäktige i november, verksamhetsplan december. Det är våra förslag. Och jag vill också tillstyrka Helene Persgrens förändringsförslag i kommunstyrelsen där med det här med det som står med fet stil. Detta innebär att ekonomiska målen är överordnade verksamhetsmålen. Att den stryks upp till förmån för den förslaget som Helene la fram i kommunstyrelsen. Det vill jag också tillstyrka. Tack! Ska jag bara rekapitulera lite här innan vi släpper in Helene Persgren som nästa talare i Miljöpartiet. Christer, du har yrkat att när det gäller tidplanen att budget tas i kommunfullmäktige i november med ett påbörjat budgetarbete i augusti och att verksamhetsplanen tas i december månad. Ja. Och dessutom har du föreslagit då det som Helene Persgren har föreslagit i kommunstyrelsen när det gäller det här, vad som råder och bevarar, och vi ska plocka fram det ordagrant också. Ja. Helene Persgren, Miljöpartiet.